De här produkterna har varulagret erbjudit dig under kvällen. Återupplev magin i de tecknade filmerna från Disney och musiken i en ny fräsch version. Du får både videon och skivan med Billy Joel, Michael Bolton och LL Cool J och många, många fler. Nu kan du hänga in slipsar, scarfs och skärp och äntligen få ordning och reda. Köp den utdragbara slipshållaren Rapido. Eller köp 3 stycken så får du en fjärde gratis. Och dessutom en present på köpet. Ett paket med 3 stycken skivor med våra folkkäraste artister. Lasse Berghagen, Vikingarna och Sven Ingvars. Över 45 topplåtar. Private Line, den låsbara telefonen, fullspäckad med finesser. Innehåller dagbok, fotoalbum och hemliga fack. Private Line är aktieanpassad och godkänd av Televerket. Vi har packat inte mindre än 25 skivor eller kassetter i ett hemligt paket. För bara 189 kronor får du musik för hela familjen. Bland LP-skivorna kan jag avslöja att du hittar Michael Jackson och Madonna. Diamant, den enda strumpbyxan med massgaranti. Du får ett sexpack för 298 kronor. Finns i färgerna svart eller natur. Ring mig på varulagret 08 21 21 23 och beställ. Lucky's chans. Jackie Collins bestseller. Som serie i 3 delar. What the hell do you want? 5 decenniers passion, makthunger och girighet. Fredag klockan 8. Lucky's chans i TV4. Året är 1997. Manhattan har förvandlats till ett gigantiskt fängelse. Reglerna är enkla. Flyr du, så dör du. När den amerikanske presidenten störtar på fängelseön får en fånge 24 timmar på sig att få ut honom. Find the president, bring him out in 24 hours and you're a free man. Annars dör han. Where's the president? Swear to God, Snake, I don't know. Fuck. Kurt Russell, Lee Van Cleef. I flykten från New York, fredag 21:15. Ja, missa inte flykten från New York imorgon alltså. Och redan 16:55 kan du se långfilmen Jagad med Roger Moore i huvudrollen. Följd av den kanadensiska familjefilmen En ängel på jorden. Men nu ska vi släcka ner här på fyran för ikväll. Vi ses imorgon. Godnatt och sov så gott.